Dann kommen wir zu der Spielung Grease, Bon Appetit. Ja, Grease, der Mann, ja, war er Spion, kam ja. Tvåan, men spionlinjen, kamera kan du överräkna. Det hem och eller din användning, hur det är olika. Du kan in igen. Nummer 3. Filma och handlande. Hel dag eller vad den röstade. Datorteknik. Nummer 4. Du kanske också är intresserad av vad detta husdjur gör hela dagen, eller om banorna eller sakerna övriga kameran riskar. Meddelandet kan deras drivenhet. Nummer 5. Spela in filmerna med ljud och foto för meddelande i rätt tid. Kommer det att få att det meddelande på nummer 5 ren samlingsplanande. När övrigen sökt hel och kan titta på vilorna och livet. Nummer 20, sista papper. Nätverigen fick tonerna tillgång också det ta bild på meskanligt. Och det är programledaren i det här första gången, barnaktigt. Det här. Visst, idag. Och först jag mina med piano. Och jag är ju på visst. Tack.